En spetta. Vad är spetta? Den största raspetta jag måste sätta. Jag får nog också se. Thank you.
Härligt. Jag kan ta ut spettet annars. Håll den gamla. Alltså fisk, ganska mycket större än det. Har du sett större? Ja. Shit, vad jävla... Har du skjutit här klint? Fint där, Sebastian. Very nice place. Now, what are we going to try to catch? Halibut. Hope we get some. Side.